Lebede sopar in den där. Skottet på första. Rinnat. Returen i mål. I mål till Bergataledningen 1-0. Jesper Hermansson på returen. Upp i nättaket med den. Jesper Hermansson alltså. Tillbergas kanske bästa spelare får vi säga i den här första kvarten av matchen. Droppar helt galet. Istället Lebedev. Lebedev, inspelet kommer. Jätteläge och det är 2-0. Där blir det mål i bandy. Robin Andersson skjuter bollen i nät bakom en övergiven Axel Nilsson i Ljusdals mål. Uppförsbacken är nu jättestor för Ljusdals BK. Ja, ni ser själva. Där gör man mål. Och det är väl ungefär 75-25 uppskattningsvis som vi har i bollen i av här. Jim Jansson provar skott. I mål. Vad händer? Han skjuter i mål från det här hållet. Och Axel Nilsson, han tittar uppgivet och undrar naturligtvis vad det är som händer. Han tror ju att den här bollen ska gå utanför, men den slinker in där vid stolpen. Sådana där mål har just där inte råd. Ska vi tillägg på grund av den där incidenten här då. Ljusdal med lyft. Oj, vilket mål! Vilket otroligt bandymål av Jonathan Sundberg som fiskar ner den här på chans och drar till på halvvolley. Rakt i krysset. Hoppsan. Lyft på chans. Kolla här ska ni få se. Ta ner den där. Och med ryggen mot mål. Arit. Han överrumplar ju. Hörnan kommer. Det är en spelvariant där till Berga. I mål. I mål. Till en början kanske en misslyckad hörna som Tillberga snabbt får göra om till en spelvariant. Och det är väl Barklund som trycker upp den där i krysset. I bortre krysset. Liten dragning där. Lite obalans och så rakt upp i taket. Där är... Hörnan kommer där. Skottet i mål. Jens Brixt skjuter bollen i mål. Vi har 5-1 till Tillberga. Rinnat med dribblingar, han blir jättefri och han lurar Nilsson och han skjuter 6-1. Vilken gata han får. Den ryske stjärnan. Och då gör han ju också mål när han får det där utrymmet. Titta här. Det är bara en ljusstaden kvar som görs bort på ett enkelt sätt. Dragningen åt vänster och bollen i mål. Och Ljusdalsspelarna själva har nog begripit att det här kommer inte att gå vägen. Man kommer inte lura elitserielaget Tillberga på några poäng här. Jonas Pettersson med lyftet. Ett fint lyft och en fin nedtagning. Och vi har Jonathan Sundberg som skjuter i mål för en reducering och ett tröstmål 6-2. Jodå, de kan på lyft Ljusdal. Sundberg gör sitt andra mål i matchen. Riktigt fint lyft där. Och en läcker nedtagning. Sterner nere, bollen i mål. Och just där i läge, Sundberg, tvåmålsskytten. Och det blir ett jätteläge. Och det är mål! Nyberg hittar in med den där faktiskt. Ja, 6-3 här nu. Knappast rättvist sett till hur spelbilden varit. Men... en viss kontakt faktiskt för Ljusdal. Sterner är ju nära att ta den där, men den sitter.
Hög fart på Brixt. Fel Flodström. Och det är mål. Han trycker in den här från nära håll. Vi ser, på reprisen vad som händer där. Ja, ta nog på någon klubba och någon skridsko på väg. Och är det någonting som Tillberga kan ta med sig? Tillberga som kommer att vinna den här matchen, så är det att faktiskt 7 målskyttar. Olika målskyttar i laget. Vilket ju är en styrka. Skottet kommer Rintala i mål. Bollen studsar in mellan benskydden där på Ljusdalsmuren som står kvar i målet. Och vi har 8-3. Inte mycket till marginaler på rätt sida där för stackars Ljusdal. Andersson stannar den där, Barklund inspel. Nu är det lekfullt, och det är mål. Ett uppgivet Ljusdals försvar står och tittar på. När Tillberga går för tvåsiffrigt här. Fin nedtagning där av Blixt innan han